Hej! Det här är vårt allra viktigaste ord på Systembolaget. Ett litet, kort ord som betyder så himla mycket har det visat sig. När ni går in i butiken, kanske er lokala butik, ni känner er hemma där och träffar några av mina kollegor, så möts ni ofta av glada, kunniga, väldigt pålästa påläst personal. De hjälper er att hitta det ni vill ha. Och när de har sagt hej till er, då känns det oftast mycket bättre. Ja, vädret blir lite bättre och det var lite lättare att hitta parkering. Och, ja, det mesta blir bättre helt enkelt. Och jag tror att det beror ju på att man har sett sig, man känner sig sedd. Man känner så här att ja, det var någon som såg mig, och det är ju en ganska trevlig känsla. Och det där har vi blivit jätteduktiga på. Vi har vunnit service score 5 år i rad. Och jag är alltid lika imponerad när jag går in i en butik själv. Men det finns ju annat än fysiska butiker. Och det är det jag jobbar med. Så hur ser vårt digitala hej ut då? Jo, det ser ut så här. Inte riktigt lika välkomnande, tycker jag i alla fall. Och nu är det inte så att vi har satt upp den här disclaimern för att jäklas mer. Men vi måste ju ha den där. Men det sänder ju inte riktigt samma liksom varma, vibrerande, åh, jag blir sedd som kund. Man känner sig kanske lite så här, ja, just det, vi lever ju i ett förbudssamhälle. Och just den här insikten om när är man kund hos oss? Är det när man kliver in i vår fysiska butik? Eller är det kanske när man träffar oss på Google? På Facebook, när man ringer till oss, när man gör en beställning via webben, när man ser någonting på YouTube som vi har lagt upp där. Idag så träffar man ju oss på en mängd olika platser. Och jag tror att det här är någonting som vi behöver jobba ännu hårdare med än vad vi redan gör. Vi har blivit jätteduktiga på att möta kunder i butikerna, och vi har jobbat stenhårt på att bli det, för att för ungefär 10-15 år sedan så hade vi inte de här fina resultaten. Folk var inte riktigt lika glada när de klev in till oss. Men nu har vi blivit duktiga på det. Så nu gäller det liksom att översätta de här kunskaperna till det digitala. Till att möta kunden där kunden vill möta oss. När jag började jobba på Systembolaget för 3 år sedan så fick jag ju då i uppdrag att prata om det som Systembolaget har fått i uppdrag av sin ägare, det vill säga staten. Att prata om de riskerna som alkohol medför. Hur många här är intresserade av att höra om de riskerna? Misstänker jag, kanske någon där, ja. Men det är inte speciellt intressant för folk, utan man kan säga att det är så här låg intresse. Man brukar säga att det kan vara svårt att sälja spikar och skruv i sociala kanaler, men jag kan säga att det är en stor utmaning att berätta om alkoholens skadeverkningar i sociala kanaler också. Så det var väl ungefär så där som jag kände mig när jag skulle prata med våra fans som vi ändå hade på en Facebook-sida. Det var ju ganska kul att färva så där en 40-50 000 personer som faktiskt hade klickat like. Och nu betyder ju inte det att de kanske gillar oss, men de ville kanske hålla koll på oss i alla fall, vad vi sysslar med. Det här däremot, det vill man ju jättegärna prata om i sociala kanaler. På Facebook så får det här många likes och delningar och engagemang. Det är så här vi gillar att prata om alkohol. Det känns trevligt, det beskriver någonting som vi, ja, det är njutning liksom. Och det är inte så att vi på Systembolaget är på något vis missunnsamma. Vi vill ju att man ska kunna njuta av alkohol, men samtidigt tänka på att man inte dricker för mycket, för att då mår man inte så bra. Så hur skjutsingen ska man göra då, för att folk ska liksom bli intresserade? Jag tänker på det vi har pratat om tidigare här idag, att man tittar lite bakåt, att man liksom går och gräver i historien. Så jag tänkte att jag börjar att göra det där, för jag menar, vi måste ju ha liksom, jag kände ju till Spola kröken-kampanjen som har varit en otroligt framgångsrik kampanj, och jag visste ju att vi hade gjort mycket bra kommunikation. Men funkade den här kommunikationen även för sociala medier? Jag hittade den här. Då kan det gå så här illa! Ah! Ah!
Den här filmen kommer jag ihåg. Jag vet inte, kanske några här inne som gör det också. Jag visade den för ett gäng handelsstudenter förra veckan. Och det var ingen som hade sett den. Och det har ju såklart med åldern att göra. Men det som är lite roligt var att Papi Raul då, som var Felix Herngrens alter ego här, han anlitade Systembolaget för att göra ett antal filmer där han pratade om riskerna med att köpa ut till de som inte hade fyllt 20. Den gick mycket på bio, det är säkert där som många av er har sett den. Och han hade många varianter, allt från bikuper till, ja, det var många livsfarliga experiment inblandade i alla fall. Och de här var ju jättepopulära. Jag prövade då att dela den på vår Facebook-sida och det fick ett enormt gensvar. Och jag tror att i det så insåg jag att om man som stor statligt ägt organisation gör någonting lite oväntat, då händer det någonting. Då blir folk intresserade. För vi konkurrerar ju i det där bruset precis på samma sätt som alla andra. Och om vi då dessutom ska prata om någonting som heter värna folkhälsan, som vi har i vårt uppdrag, ja, då ligger man liksom efter redan från början. Så vi behöver liksom ta i ordentligt. Samtidigt måste vi göra det på ett sätt som liksom rimmar med det vi ska göra. Om vårt digitala hej såg ut som den här disclaimern som ni såg tidigare, så såg vårt digitala hej på Facebook ut så där faktiskt när jag började jobba för 3 år sedan. När folk pratade med oss och kanske inte bara pratade utan kommenterade och sa inte allt för trevliga saker till oss, så ja, då strutsade vi helt enkelt. Vi stoppade huvudet i sanden. Vi tyckte att nej, men det där, det försvinner nog om vi är tysta. Och jag vet att det är massor med andra organisationer som har gjort så här också. Men jag tänkte, det kändes ju inte helt rätt. Jag kom från liksom den kommersiella världen och där var vi ju på hela tiden för att konvertera. Och jag tänkte så här, nej, men det här funkar ju inte. Och det som vi har gjort under de här 3 åren som jag har varit där, och jag menar, resan påbörjades tidigare, men det vi har gjort, det är att vi har börjat lyssna på våra kunder i mycket högre utsträckning. Och om det är någonting som vi verkligen kan få ifrån just sociala kanaler och sociala medier, det är ju att veta vad kunderna tycker och tänker om oss. Och det finns ju de som är mer än villiga att dela med sig av det till oss i härliga ordalag. Men det vi har lärt oss, det är att de behöver svar på massor med frågor. Man skulle kunna tänka sig, vilket man trodde när jag började, att folk vill ha tips om vad som passar till en speciell maträtt. Och det är absolut, det är många som vill ha. Men idag så behöver man massor med mer. Man vill veta hur en beställning går till. Man vill veta varför funkar inte appen. Man vill veta hur påverkar det om jag dricker alkohol idag och ska träna imorgon, vad ska jag tänka på då? Det finns många, många, många svar som man behöver. Så att jag skulle säga att liksom från strutsen till en kundtjänstmedarbetare som har alla de här kunskaperna har vi gjort. Den resan har vi gjort de senaste 3 åren. Och det har varit ganska häftigt att se. Därför att jag tror att jobbar man som kommunikatör, du jobbar på Systembolaget, du brinner för mat och dryck, du brinner för smaker. Så helt plötsligt så sitter du i en situation där du ska kunna svara på, är det verkligen så att man får ha tatueringar på armarna om man jobbar i butik? Och du ska kunna svara på ett bra sätt. Och du ska dessutom kunna svara på ett sätt så att det är många, många fler än den som faktiskt ställer frågan som ser svaret. Och det har ju många tyckt varit lite sådär småläskigt. För att man har kanske kommunicerat i liksom dark socials eller man har kommunicerat på mail och telefon. Och det kan ju kännas lite tryggt för att då är det ju faktiskt bara den andra som hör vad man säger. Nu har det hänt någonting. Nu så har vi en större publik. Så vad undrar folk då? Vad ställer folk för frågor? Och det här är framförallt på vår Facebook-sida som är vår största sociala kanal. Vid sidan om Twitter, YouTube och LinkedIn. Ja, till att börja med så undrar de varför vi finns egentligen. Och det kan ju vara en bra fråga. Och man tycker att liksom monopol är förlegat. Och, så det måste vi ju svara på. Och sen så tror man att vi finns till bara för att staten ska tjäna pengar. Det är en annan vanlig missuppfattning eller fråga. Och när vi gör kampanjer, när vi köper sponsrade inlägg eller gör annan typ av köpt kommunikation, så tycker de ju att det är faktiskt väldigt mycket dubbelmoral det här med att sälja alkohol och samtidigt prata om att begränsa drickandet. Och varför vi lägger skattepengar på att berätta om oss själva, det är också en
följdfråga där. Och sen när det börjar bli typ så här april, maj och liksom den första solstrålen har kommit, så ökar frågan, varför kan man inte köpa kall öl hos er, som vi då vet att man inte kan. Så att det här är liksom bara ett litet askplock utav det folk frågar om. Det här har ju väldigt lite med sortimentet att göra. De frågorna som är mer så här inriktade på drycker eller vad som passar till, de brukar vi mest få också i Messenger, och man brukar inte lägga upp det så himla mycket på sidan. Men om man vill kritisera oss, då vill man ju gärna att folk ska se det. Så då gör man ju gärna det på Twitter eller direkt i vårt flöde. Och vad ska vi prata om då? För att få folk att vara intresserade. Ja, förutom att liksom gräva bakåt och leta efter gamla roliga filmer, så kan man ju även titta på vad är det som folk är intresserade av. För något år sedan så började vi upptäcka att fler och fler började fråga om det här med hälsa och träning. Vi har ju en jättestark liksom träningstrend i samhället. Samtidigt så dricker de flesta svenska vuxna människor alkohol. Och då vill man liksom börja att man klura på sig, men hur hänger det här ihop då? Vad är bra eller vad är minst dåligt, skulle man väl kunna säga. Så vi började få mycket frågor om det. Och så tittade vi bakåt, och vi har ju pratat om det här tidigare i Spola kröken. Fast då var det kanske lite mer utifrån liksom det här lite frisk, sportiga, hurtiga. Och det var många stora idrottsstjärnor som ställde upp och pratade om att man kanske inte skulle dricka så mycket sprit. Nu så pratade vi istället med idrottsforskare som hade forskat just på sambandet mellan alkohol och hälsa. Och vi pratade med en PT. Vi pratade med människor som fick de här frågorna dagligdags. Och där såg vi att vi hade ett fönster att få folk intresserade av det här med alkohol och hälsa, hur det hänger ihop. Man såg att folk, ganska många, trodde att det var så här att om du dricker dagen innan så kan du absolut inte träna dagen efter, för att då sprängs hjärtat eller händer något annat spännande. Så att vi kunde liksom hjälpa till att slå hål på lite myter. Och folk blev engagerade, folk blev intresserade och man började prata, det kom igång en dialog. Och det är just i den här dialogen som jag tror att vi kan hämta så himla mycket insikter och liksom verkligen lyssna på vad folk säger. Vad bryr sig folk om idag? Hur kan vi ta det här vidare? Hur kan vi lyfta upp saker ifrån den här dialogen och ta med oss det in i nästa kampanj? För det är ju så att vi behöver göra det här. Det här är vårt uppdrag och vi kan inte liksom bara lägga ner och vara tysta. För det är inte någon annan som pratar i den här frågan. Förutom vårt dotterbolag IQ då, som pratar om en smartare syn på alkohol. Men till skillnad mot dem så behöver vi alltid ha ett svar. Vi behöver alltid ha liksom en rapport, en studie eller någon form av forskning som ligger till grund för det vi säger. Vi kan inte bara liksom kasta ur oss någonting och säga så här, ja, det här är intressant. Ett annat ämne som förvånande, i alla fall för mig, engagerar väldigt mycket folk, det är när vi pratar om hållbarhet. Hållbarhet är ju såklart något som genomsyrar hela vår verksamhet. Vi liksom bygger på en vision som är en hållbar vision. Och hur får man folk intresserade av det här då? Ja, naturligtvis så försöker vi liksom vara lite roliga där, som ni ser. För det här är något som folk, en ganska vanlig missuppfattning, att vi finns till för att minska försäljningen. Men däremot så har vi minskat försäljningen av plastpåsar. Det är vi jättestolta över. Och det här var någonting som folk blev intresserade av och fortsatte att prata om under en ganska lång tid. Och idag så har vi också liksom superkoll på vad det är som engagerar. Så att så fort vi ser att någonting liksom sticker iväg åt något håll, så kan vi se så här, okej, när verkar folk vara intresserade av det här, och vi använder oss av det igen. Så att vi liksom inte bara matar på med nya saker. Utan vi kan också fråga frågor i tråden. Varför tycker du så här? Varför tycker du så här? En jättestor förändring för oss för 3 år sedan när jag började, det var att förutom att vi aldrig direkt interagerade med folk i våra sociala trådar, så hade vi aldrig ens vågat klicka like på en kommentar. Och det tror jag är så här, att ta det här steget, och jag vet att jag delar det här med många andra företag.
det är just det här att man tror att nej, men vi kan inte agera som en som jag själv agerar i mina sociala kanaler, utan vi är ett företag. Men jag tror just att de sociala medierna har givit oss den möjligheten att kliva liksom ett par steg närmare konsumenten eller kunden. Så när vi började klicka like, ja, då märkte ju folk det. Det var lite samma som där hejet i butik. Man kände sig sedd, man kände sig uppskattad. Och det känns liksom lite bättre att följa Systembolaget. Och helt plötsligt så började vi få ambassadörer. Helt plötsligt så började folk ställa sig upp. När vi hade haters som kom in från olika håll och kanter och sa saker till oss. Så hade vi någon som gick ut och sa, nej men hörru, har du tänkt på det här? Det kanske det är nog inte så här riktigt. Och de kunde ju också många gånger säga saker som vi aldrig skulle kunna säga. Vilket ju är jätteskönt när man sitter där bakom och skriker de orden ut i luften istället för att skriva ner dem. Så att jag är jättetacksam för att vi såg liksom att det var lönsamt att se och prata med folk. Vi gjorde också alltså att vi svarade på varenda fråga som kom in. Och vi gör det fortfarande. Det är inte så att vi duckar för några frågor. Och det har också visat sig vara, för oss i alla fall, helt rätt väg att gå. Ja, en aktuell fråga. Den kom in på Twitter. Det är ganska länge sedan nu, men jag brukar gilla att köra den här för att det här tycker jag visar liksom kommunikatörens viktiga roll hos oss. Vad svarar man? Ja, så här såklart. Och varför jag gillar att visa den här är därför att vem är det som ska sitta och svara på de här frågorna då? Är det liksom mat- och dryckesexperten alltid eller är det någon annan som är bäst lämpad som kommunikatör i sociala kanaler? Jag tror att i många organisationer så finns det folk som har ett nördigt intresse, som själv hänger jättemycket i sociala medier. Där finns det en stor resurs som man inte ska glömma bort. Jag tror att det gäller att ha timing, det gäller att kunna känna in den som ställer frågan. Att liksom se den som ställer frågan. Precis som när du kliver in en kund i en butik och du får en fråga som kanske är lite tuff. Det är inte så att du springer ut och gömmer dig på toaletten ifall du inte kan svara på frågan. Det ska inte vi göra i sociala kanaler heller. Vi ska finnas där och svara på frågan. Och gör man en sån här grej så tror jag också att man påverkar hur man uppfattar Systembolagets varumärke väldigt mycket. Den här blev ju sjukt delad och hamnade på en mängd olika ställen och har hamnat som kvot på massa ställen också. Jag tror att ser man det här så tänker man, hopp, det där var lite oväntat. Ja, de kanske inte är så jävla tråkiga trots allt. Sen finns det ju då ibland folk som ställer frågor om sortimentet. Och man, ja, här var ju någon kalenderbitare som satt och tänkte till på sin kammare. Och som jag sa, mina kollegor är kunniga, de är duktiga och de svarar då som sig bör. Ja. Och jag gillar också hur man liksom har adderat den här extra twisten av att vi är exklusiva påsar. Så att man vet att de är inte inräknade, det får man faktiskt lägga på själv. Och samma sak hände här, det här var också en tweet som liksom fick väldigt mycket snurr. Och jag tror att den här har också påverkat hur folk uppfattar oss. Så jag tror att våga göra någonting oväntat, framförallt om man är en stor organisation. Där tror jag att man kan nå stor framgång. Ibland så händer det ju också att saker och ting får liv som man absolut inte skulle kunna tänka sig skulle få liv. Om vi sitter och gör en kampanj om varför vi finns, vi berättar om vårt uppdrag för folk och folk är lite sådär småintresserade. Det dyker upp en hel del frågor. Och så sitter då våra kommunikatörer på kundtjänst och svarar på dem. Och många gånger så handlar det om statistik, många gånger handlar det om siffror och så vidare. Och här var ju en kille som ja, han ville ju vara lite rolig och han pratade med min kollega Mattias om det här med liksom, hur är det egentligen, köper inte folk all sin sprit på andra ställen än på Systembolaget. Och Mattias svarade och han var väldigt artig och trevlig. Till slut så undrade han om han var helt humorlös. Men Mattias berättade då att han absolut inte hade tappat sitt sinne för humor och att den hade ökat med 29% de senaste 3 kalendermånaderna. Och det som var så himla roligt med det här var att det här var bara någonting som hände en vanlig liksom, torsdag eller så inne på kundtjänst. Men sen var det någon som plockade upp den här. Tyckte att den var rolig. Tog en skärmdump, la upp den på Imgur. Och ganska snart så hade nästan 500 000 personer sett den. Och det roliga med den här, det här är lite så här evergreen content. Den här dyker upp på alla möjliga ställen. Och
det som gjorde mig allra gladast var när den dök upp på Reddit. För där har ju vi verkligen inte så jättelätt att nå till den målgruppen. Och de är ju inte våra största likers direkt. Så att, den här tror jag också har haft jättestor påverkan på hur folk uppfattar oss. Om jag ska liksom ge 3 stycken tips på hur man blir bra inom just det här området, så tror jag att om man är en stor organisation så ska man verkligen tänka på att vara en människa när man pratar där ute. Att varje startlinje, eller varje mållinje är en ny startlinje, och att vi hela tiden måste hålla koll på våra kunder och våra besökare. Och inte minst testa och våga testa. Även om folk sitter och säger, nej, det kan inte vi göra. Så do it. Om ni vill fråga mig något eller veta mer om hur vi jobbar så finns jag här. Tack så mycket. Tack snälla för otroligt spännande presentation. Ni fanns på Facebook, var er största kanal. Ja. Ni finns på Twitter, det har ni funnits länge. YouTube nämnde du. Men ni finns inte på Instagram. Nej, men vi är på gång. 3 år har jag tagit. Ja. Men jag hoppas att ni ska träffa oss där nästa år. Vi har en stor utmaning vad det gäller just bilder, och precis där som du pratade om tidigare. Instagram känns som en klockren kanal att prata sortiment, prata produkter och så, och det kan inte vi göra. Nej. Men nu har vi förhoppningsvis klurat ut ett sätt att göra det här på. Vi har redan 1500 följare där, så det känns lite bra att det finns några som står och knackar på dörren. Ja, det ska bli otroligt roligt att se er utveckling där. Jag kommer vara en av dem som följer. Tack snälla för att du ville komma hit.